i Orsa spel, men är det som har komponerat den? Jag satt på en middag med Lars Berghagen en gång. Och då hade jag precis sjungit in en sång som han hade komponerat melodin till. Och då berättade han historien kring den. Och sånt är ju alltid väldigt roligt att höra. Och han berättade att det här var på den tiden när han var ihop med den kvinna som han alltid kallar för ex-kroken, Barbro Svensson Lill-Babs. Och ja, de bodde ihop, och en gång så kom hon hem och hade varit med sina väninnor. Så kom hon hem med en liten hög med dikter, några papperslappar sådär, och sa att Lasse, de här är så himla fina, du borde titta på dem. De är verkligen jättebegåvade. Det är fantastisk poesi. Jaha. Vem är det som har skrivit det då? Nej, men det är min väninna. Det tyckte inte han var så intressant. Så han la ifrån sig den här högen med papper. Sen när Barbro åkte ut på turné så var det lite tråkigt. Och ensamt. Så han återvände till den här lilla högen av dikter. Och överst så ligger en text som är helt fantastisk. Hon hade ju helt rätt i det här med väninnans stora begåvning. Väninnan hette också Barbro, men hon hette Hörberg i efternamn. Och den här texten tycker jag så mycket om, för att det är ju så här att bli vuxen, att man faktiskt fortfarande är ett barn. Men man får inte alltid agera som ett sånt, för det blir inte så bra. Men vår sårbarhet har vi ju. Och det är många frågor man ställer sig. Och de ställer Barbro i den här fantastiska texten. Gamla älskade barn. Bänk, har en gammal solstråle just somnat in. Vinden smeker hans kind som ingen har rört vid på länge, länge. Gamla älskade barn, vad drömde din mamma om när du blev till? Gamla älskade barn, gamla älskade barn, vilken dag upphör ett barn med att vara barn? Vilken dag slutar barnets vän att vara vän? Vilken dag mister en människa barnets rätt till trygghet, tröst och förlåt? Vilken dag betraktas man plötsligt som vuxen och stor och får själv ta hand om sin gråt? Där på en bänk har en gammal solstråle just somnat in. Vinden smeker hans kind som in rört vi på länge, länge. Gamla älskade barn, vad drömde din mamma om när du blev till? Gamla älskade barn, gamla älskade barn, vilken dag upphör ett barn med att vara? Vilken dag slutar barnets vän att vara vän? Vilken dag mister en människa barnets rätt till trygghet, tröst och förlåt? Vilken dag betraktas man plötsligt som vuxen och stor och får?
solstråle just somnat in. Vinden smeker hans kind som ingen har rört vid och länge, länge.